precis. Ja, men vad bra. Det var superbra jobbat. Tack så mycket. Det var väldigt roligt. Men är man taggade på lite mat nu kanske? Lite så. Ja, men det är nog dags. Om jag får föreslå så har jag faktiskt ett stammiställe 100 meter upp här. Ja, ja. Bistro-ish. Ja? Det kör vi på. Nice! Ja. Mandlar, honung. Okej, orden lät god. Men jag gillar inte getost, så det är därför. Tjena, Amor! Läget? Bra, själv? Det är bara bra. Jag köper en Lyon. Mademoiselle? Samma Lyon. Är det likadan? Likadan. Absolut, ja. Perfekt, alltså. Jag tar det enkelt. Ja, vanligt, yes. Henri special. Men du, varför heter den så, egentligen? Alltså, för att vara ärlig. Ja. Det är Henrik Larsson. Det är det! Mm. Men du brukar säga att det är Henrik som bor i huset. Annars alltså, det var måste det. Vi betala lite extra. Alltså, jättegott ut. Hans favoritsallad. Bon appétit. Merci. Merci. Merci beaucoup. Men varför har inte jag någon sallad? Mm. Kör sydväst på Pingogatan mot Mogatan. Vad fasiken betyder det då? Förlåt, dit då. Nu då när vi sitter här och ska äta. Men det är två rost i detta väl? Det är en lammmacka, vi vet. Det är det, ja. Oh. Vad trevligt. Lamm. Spännande. Men detta kallas alltså en macka? Ja. Mm. Var det gott? Det var faktiskt gott. Var det? Vad skönt. Nu slapp du fika. Ja. Så, tack så mycket. Tack själv. Ha en bra dag. Hej. Hej. Äntligen. Vi har soppa. Buljongsoppa. Jag tror att den är med kyckling. Detta var så himla gott alltså. Kan vi fresta er med idag då? Jag är väldigt hungrig och behöver kanske lite så kolhydratsproteinpåfyllning. Tror du att det går att lösa det genom bara den vegetariska buffén? Absolut. Mycket av kolen har du ju både kolhydrater och du har ju framförallt fiberna som du behöver att fylla på din kropp med. Alla de här rörorna med quinoa är ju väldigt mycket protein och då har du även sojabönorna. Färgerna gör ju att man bara vill liksom dyka ner och ta av allt. Och alla färgerna, det är ju helt naturligt. Det är ju kryddor, blommor, frukter, alger, grönsaker. Mm. Och gud, vad gott med mat. Mm. Visst blir man glad av maten? Ja. Nu är jag taggad på nästa uppdrag. Just det. Vad vill ni äta? Eller det är väl givet, eller? Eller vad tänkte ni? Vadå? Vadå? Hola! Margaritas in the making. Okej. Okay. Por favor. Tacos. Tres tacos. Señoritas. Så det klingde ju vad är det? Salut! Nej, titta! Sådär. Tack så mycket. Och sen så hade vi tre likadana. Alltså du som är krögare. Yes. Helsingborgarna är ju glada för restauranger, eller hur? Ja. Vad är det man mest går ut och äter? Som helsingborgare så vill man gärna ena dagen äta mexikanskt. Nästa dag vill man ha sushi eller sashimi. Och en tredje dag kanske burgare. Och därav utbudet i Helsingborg helt enkelt. Varför startar ni ett tacoställe? Som två smålänningar. Saken var den att vi kollade, skannade utbudet i stan. Fanns inget direkt, vi ville vara kvar i Helsingborg och fanns inget mexikanskt i stan. Tacofredag, det känner hela svenska folket till. Så jo, tack. då la vi ihop den kalkylen och sa, varför inte? Vi startar något mexikanskt. Det är så jäkla bra beslut alltså. Mm. Oh my god. Jag har tiden och mycket manus.
Och sen har jag också hört att det här... Alltså, så gott. Nu ska jag lätta upp en tandpetare efter det. Vi ska sitta här. Amen. Oj, vad trevligt. Tack så hjärtligt. Får man lov att börja äta? Varsågod. Tack så mycket. Är detta det som du har mest liksom pirr i magen för av alla de grejerna som du ser? Ja, detta och flygningen, absolut. Hästar är ju så stora djur och... ja. Roligt också. Mm. Någonstans. Gud, ja. Ja. Jätteroligt. Smakar bra här. Och, alltså, det var så himla gott. Den här kycklingen, jag har aldrig ätit sprängd kyckling, men det var så saftigt och... grönsakerna. Mm. Men vad har ni för specialitet här? Vi är ju mer just mat och sånt. Mm. Så att exempelvis kalvleven på loncherna i veckorna, det tycker folk jättemycket om. Mm. Liksom det är fransk mat blandat med mycket skandinaviskt, mycket ekologiskt, plockar mycket grejer själv i skogen. Plus jag har min mamma som hjälper till mycket också liksom med svamp och så vidare. Wow! Kan börja med lite bistrosnack, sen går du ut på och käkar nice à la carte. Sen på söndagen avslutar de en brunch. Ja, det kommer jag definitivt komma tillbaka på. Det är jättestort. Ja, det är nästan för mycket. Ska ni då? Ja, vad tycker du? Nej. Smakar jag inte här på något vidare?